på säkra tredjeplatsen eller gör framsteg. Verkar finnas. Vi har Robin Heselius kör det första testdraget i Genandi. Nu Holland TM120. Väger 5998 kilo. No nu. Sitter han fast. Full. Tom Heselos ligger på andra plats och tredje plats tillfället för Gregor Spik. Här ser vi Steve Björklund från Kronoby även så. Med John Deere 40-48. En sortmodell 6,6 liter med turbo. Standard 110 hästkrafter, men här skulle kunna vara närmare 200. Har tidigare placeringar från 2010, så hade första plats klassen under 8,5 ton. Väger idag 5976 kilo. Steve Björklund. 81-73. Vilket betyder att placera sig på tillfället på järn. 2011 så kom han på andra plats.
Jakobsson 3085 93 årsmodell. Cirka 100 hästkrafter med 6 cylindrar. Väger 5994 kilo. Placering från i fjol tredje plats. Sex cylindrar och 100 plus hästar. Väger 5999 kilo. Så här bör det vara det gränsfall, men här är under 16, så här är fullständigt okej. Åman Anders Dalavetsi. Sen 946 kilo. Lukas Enström, ytter Jeppo. Tobias Elenius från Jepo med Ferguson 62.